kingdom. Thank you.
på bilen och ser hur det är framme. Jag vet, jag vet. Det är det alla som passar. Ja, jag ser det. Jag vill ju fram till det. Jag vet. Det är det utan. Det går inte att stoppa. Jag vet. Det är svårt. Så har du den här bilen. Thank you.
Yeah.
Wilmosson.